Det har varit otroligt lugnt. Det har varit kanske en del trafikavspärrningar när man har kört deltagare till det här mötet fram och tillbaka. Det är ju som det har sagts nu flera gånger ett extremt säkert Göteborg vi befinner oss i. Och vi är ju inne på området och jag vill bara visa er också lite grann. Jag utgår från att det är nationella insatsstyrkan som står på taket där. Kollegan visar. Vi har alltså pickskyttar på taket där uppe. Ser ni det? Och de finns på andra platser här också. De finns på en restaurang. De står på taken, ganska synliga faktiskt. Och det vill de väl vara då. Jag står här med en veteran i sammanhanget. Och det är Hans Lippens, intendent och presstales person. Du kan allt som händer i Göteborg. Och du kan väl beskriva hur den här insatsen har gått till hittills. Ja, den har gått hittills väldigt bra. I morse så hade vi samtliga eskorter då från företrädesvis Gotia Tower Hotel, men också från Landvetter flygplats in till själva kongresshallen på Eriksberg. Så det har gått helt in i plan. Ibland så finns ju lite irritation hos folk. Har ni känt av det också, att folk har blivit irriterade? Inte så där direkt, utan vi har ju gått ut med en ganska omfattande informationskampanj om trafikbekymmer som kan uppstå i samband med eskorterna. Och det visade sig att det var ju helt riktigt också. Och nu har vi kört i nordlig riktning hit denna gången. Och det påverkar trafiken, för jag åkte själv i en eskort hit och såg så att säga köerna som var då hela vägen. Var det skönt att sitta i den där snabba fordonet då? Ja, det var skönt att åka helt ensam kan man säga, bort från eskorten som följde efter då. Du, ibland rätt ofta här så cirklar ju en helikopter över det här området. Vad gör den här helikoptern? Ja, den hjälper oss med översiktsbilder. Den filmar allting som sker här nere och ger oss också översiktsbilder på trafiken och området och även inne i Göteborg City. De bilderna skickas då till operativa ledningsrummet där man gör taktiska bedömningar och kunna flytta polisresurser. Så där skulle ni också kunna se om det är en större mängd människor som är på väg att röra sig mot någon plats eller på väg hit? Ja, det är ett hjälpmedel för oss. Dels på grund av att vi använder oss också av spaningsverksamhet och underrättelseverksamhet. Och helikoptern hjälper oss med visuella bilder. Och personer eller organisationer som eventuellt då vill ställa till bråk och djävulskap, har de synts till överhuvudtaget? Nej, det har det inte gjort. Vi har en tillståndsgiven demonstration som pågår nu här utan på Eriksberg. Sen har vi senare eftermiddag inne i stan på Gustavs torg då. Det finns inga indikationer eller underrättelseuppslag, vad jag vet i alla fall. Det kan ju förändras väldigt snabbt, men det finns ingenting som tenderar att gå till hållet. Tror du att det har att göra med att det har varit känt så länge att polisen är här i stora mängder och att ni har så att säga marknadsfört att det här är en jättestor kommendering? Det kan vara en stor bidragande orsak till det här, men det kan också vara att läget i Europa gentemot Sverige så att säga, på ett helt annat sätt än vad det kanske var 2001. Det är ett helt annat politiskt läge också och punkterna på dagordningen också en helt annan karaktär än under var 2001.